Hej, jag heter Dan Wedefalk. Jag tänkte jag skulle hjälpa dig att hitta bilder på nätet som du får använda. För det är nämligen så att om du ser en bild som du tycker ser bra ut och du inte ser att den är märkt på något speciellt sätt eller att det står inte om du får använda den eller inte, så är det automatiskt så att den är märkt med copyright, att du får inte använda en bild. Så hur hittar man bilder som man får använda? Jo, man letar efter bilder som är märkta med CC-licens istället. Istället för ett C så är det två C. Och det betyder Creative Commons, ungefär dela lika. Så det finns alltså användare som lägger ut bilder som de gärna vill att man ska använda. En sån sida är till exempel Flickr.com. Där går vi till sökrutan och så söker vi till exempel Sky. Jag skriver på engelska för att det är en internationell sajt. Även om det finns svenska fotografer som använder den här sajten, så är det ändå så att det finns flest sökresultat om du skriver på engelska. Så jag skriver Sky och trycker på Search. Och så måste man komma ihåg att direkt gå in på Advanced Search. Och längst ner på den sidan har vi det här Creative Commons. Only search within Creative Commons licensed content. Det innebär att vi filtrerar bort alla bilder som vi inte får använda. Och så klickar vi på search igen. Så alla bilder vi får fram nu är alltså bilder vi får använda. Det kan vara bra att veta att man kan sortera de här bilderna också på olika sätt. Nu är det sorterat efter mitt sökord så att det blir en relevans efter sökordet. Hade du klickat på Recent så kommer det i en datumordning, alltså efter hur användarna har lagt in bilderna. Om du hade klickat på Interesting så hade bilderna sorterats om så att du hade fått se de som är mest omtalade, alltså det som användarna använder för att skriva till varandra. Så att man kommenterar varandras bilder om man tycker det är bra eller dåligt. Så de mest omtalade hade kommit högst upp i listan då. Jag är intresserad av, vi ska se här, vi kan ta den här bilden, heter August Sky av någon som heter Pat Dalton. Det ser vi här, Pat Dalton är alltså ägare till den här bilden. Och för att ladda ner den här CC-licensierade bilden så klickar vi på Actions och View All Sizes. Då får vi fram alla olika storlekar som den här bilden finns i. Som standard visar den största bilden alltid från början. Men vi kan alltså klicka på någon annan, till exempel den tycker jag verkar bra storlek till det arbete jag behöver. Och därefter så kan vi högerklicka på bilden, ta spara bild som. Sen kan jag döpa om den, jag döper den till Sky här. Spara. Och som standard lägger sig bilderna i mappen Mina bilder under mappen Mina dokument i Windows. Efter vi har laddat ner bilden så kan det vara rätt så bra att titta på vad som gäller för den här bilden. Det kan vara bra att veta. Om vi tittar på License här så finns det ett antal ikoner som den här användaren har lagt in. Restriktioner som gäller för just den här bilden. Om vi klickar på dem så kan vi se vad de betyder. Här ser vi då att den är Creative Commons-licensierad. Då gäller alltid den här översta här att You are free to share, to copy, distribute and transmit the work. Du får alltså använda den här bilden, distribuera det, återanvända den och så vidare. Under the following conditions. Om du gör som det står här, att du inte använder den till kommersiella arbeten till exempel. Och att du inte använder den till derivative works, alltså att du inte bygger vidare på bilden, ändrar bildens ursprungliga utseende och bygger vidare på den. För då blir det ju någonting annat av den. Så just den här bilden gäller de här två sakerna. Sen gäller alltid att du ska attribuera. Det måste inte vara som jag upptäckt att i de allra flesta fall så vill då ägaren till bilden att du attribuerar, att man skriver vem som är ägare till bilden. Jag kan visa hur ett exempel på hur man gör det. Om du till exempel har bilden i din PowerPoint så kan du i anslutning till bilden eller längst bak i bland källförteckning kan du skriva då en hänvisning, en attribuering för den bilden du har använt. Det skulle kunna se ut så här för just den här bilden, att vi skriver till exempel
CC, alltså att man vet att det är en Creative Commons licensierad bild. Den heter ju August Sky. Sky. Det är inte tvunget att skriva det, men det underlättar ju för någon annan att hitta den här bilden om man skriver vad den heter också. I och med att titeln också är sökbar. Sen kan vi skriva av Pat Dalton. Och det var ju den här användaren som hette det. Det kan ju också vara ett alias som inte är ett riktigt namn, men då skriver man alias om inte det står någonting annat. Och sen så är det jättebra att skriva var man hittar den här bilden. Flickr.com. Så skulle man kunna attribuera en bild på det där sättet. Så lycka till med bildletandet. Hej då!